I förrgår frågade jag om det var någon som skulle kunna tänka sig att öka coronakarantänens produktionsvärde genom att animera en sting. Det dröjde inte många timmar. Sen hör Peter Lusonsi av sig och levererar på ingen tid alls. Kanske den häftiga, kanske den ja, en väldigt härlig sting. Så premiär, here goes! Jag är så löjligt tacksam, Peter, för att man bara kan sträcka ut en hand och säga, är det någon som har lust för att hjälpa mig i mitt ganska korkade projekt? Och så är det någon som gör det. Jag blir väldigt glad. Vill du hjälpa Peter, besök hans butik i Visby som heter Skuggspel, som är en nördbutik för oss som gillar spel och som gillar böcker, sci-fi och den typen av grejer. Så stötta honom. Jag vet att butiken är jättefin. Jag var inne och kollade innan jag ens visste vem Peter var. Tack så mycket, Peter. I förrgår så satt jag på ett möte. Ett sånt här digitalt möte, ni vet, över internet. Och mitt i alltihopa så säger mötesledaren: Patrik, Patrik, är du där? Patrik, Patrik, om du hör oss, kan du ge oss ett tecken? Hallå, alla väntar. Och plötsligt hör man... Det känns som en gammal seans från 1800-talet. Vi fick aldrig tag i Patrik. Kanske. Så hur ska vi få tag i Patrik då? Jo, på den tiden så hade man såna här skrivtavlor i skolan. Och idén var helt enkelt att man försökte tillsammans mässa på... Alltså mässa som att man pratar i kör, inte mässa som... Även om det passar i... Patrik, ge oss ett tecken. Och hade man då tur och andarna var närvarande, så kunde man få ett budskap av Patrik. Om du tycker att det här är lite kul, så ska du veta att jag gör en sån här coronakarantänsfilm varje dag. Och finns det något tema, några prylar som du tycker att jag borde trolla med? Tveka inte att höra av dig, skriv en kommentar här nere. Gilla gärna, dela, rekommendera till andra, prenumerera. Men alla de där grejerna, så hjälper du mig en aning. Ha det riktigt bra, så ses vi imorgon.